ska vi binda en dagslända, en brunforslända. Börja med att fästa upp tråden. Sådär. Lägg en liten botten här med bindtråd. Sen tar vi några fiber, tupphackelfiber, dunfärgade eller grå. Så ungefär en kroppslängd sådär ska den vara. Så flyttar vi bak den där. Och så tar vi ett väldigt löst och försiktigt och går fram längs med kroken. Och så tillbaka lite hårdare. Så när vi kommer ner mot slutet här, så håller vi den lite till hitom oss. Och så lägger vi ett försiktigt varv och så släpper vi. Och så drar vi åt, så ser vi att den spretar ut lite. Stjärten får vi den att dela på sig. Går vi fram ett par millimeter. Så har någon liten hackelfiber som inte vill vara med riktigt. Nu har fått in svansstjärten, eller vad man kallar det för. Tar vi och gör en liten ögla av vindtråden och så lindar vi hela vägen bak med den. Se till att inte binder ihop stjärten utan fortfarande har den så här spretig och fin. Och så går vi fram ett par varv igen, lägger vi den och vilar lite. Sen tar vi fram lite bivax eller lite klister, lite flyright. Färg 39. Och så dubbar vi på här. Går vi bak försiktigt in till där och sen så börjar vi lägga framåt. Vi låser fast fibren ordentligt. Så där. Vi har kommit fram dit. Då tar vi den här lilla pintråden och då har jag ett sånt här tandläkarverktyg som gör att det är enkelt att tvinna den här, så jag sticker bara i den. Annars kan man ta och fästa hackeltången direkt i den och göra samma sak och så tvinnar vi den. Få en tvinnad fin. Pintråd upp där. Och sen så tar man hackeltången, nyper fast den i, så plockar man bort den sådär. Så ska vi ta linda den här fram som ribbing här nu. De allra flesta säger att man ska ribba bak motsatt håll. Jag gör inte det. Jag tycker att det fäster bättre så här. Och ribba åt samma håll. Det är en smaksak. Lindar vi glesa varv upp här så vi får en klar segmentering på kroppen. Och så är vi uppe där. Fäster vi fast den. Och
Och den här brukar jag klippa av så att det blir en liten stump kvar här. Ett par millimeter så. Den är så pass tunn och sen så är de ju vaxade från början. Så de har en liten tendens att glida. Så jag vill ha lite mer att binda fast den i här. Så där. Nu tycker jag att den sitter lite bättre i ribbingen. Nu så. Ska vi ha in hacklet. Och då tar vi ett hackel här. Och så tar vi och binder in det. Och lämnar lite barstam. Ser ni det? Lite ren stam innan första hackelfibret. Sådär. Lämnar vi den där. Så tar vi det som ska bli vingen. Polygonet. Lägger det tvärs över. Så lägger det ett försiktigt varv. Här tar vi och lyfter upp det verkligen så att det kommer mitt ovanpå. Lägger något varv till. Två varv. Och sen så lägger vi som en åtta runt så här. Ska vi se till att inte få mer den där runt. Så. Så. Och sen så reser vi dem upp. Och så lägger vi ett par varv. Längst där nere på det här hållet. Så till att inte tvinna dem. Så blir vingar här. Och stadgar upp basen lite. Kan man justera till den här så den verkligen sitter fint mitt ovanför. Och så rätt upp sådär. Så är det dags för en liten, sänka ner flugan lite så ni ser lite bättre. Så är det dags för lite dubbing igen. Lite klister. Där. Då tar vi börjar framför, går bakom, tar ett varv runt. Så där, går ner. Bakom hacklet och så går vi tillbaka fram hela vägen fram och avslutar framsidan här. Så där. Så vi bara avslutar med att ta hacklet här. I med hackeltången. Och så börja uppifrån. Och så binder vi det ner under. Och så har vi kommit dit. Och då fäller vi tillbaka allting. Lägger över den där. Och så tar vi och fixerar det här.
klipper bort den. Utan så där. Klipper vi bort den nära. Sen så klipper vi höjden, och då brukar jag ta ungefär 45 graders vinkel ner mot stjärten, och när det passar så klipper jag där. Så tycker jag att jag får en bra höjd på vingen. Och sen så får vi även ta och putsa bort ett par hackelstrån här precis vid krokäglan. Och så är det klart.